Ta ut batteriet. Öppnar du luckan på undersidan. Släpper på den orangea spärren. Det har du redan gjort. Och dra ut batteriet. Det har du också redan gjort. Luckan för minneskortet sitter på sidan av kameran. Öppna den och tryck till minneskortet så kan du dra ut det. Break it down. Till höger om objektivet har du en knapp som heter AF-MF. Ha den på MF för manuell fokus och gör som visat. För att ställa in vitbalansen går du in på menyn. Letar upp vitbalansen, trycker dig vidare till mätning och tar ett foto, helst av ett vitt papper. Yeah. Kameran har nu ställt in sig efter den temperaturen som finns i området. Mikrofonen kopplar du in under den stora luckan på motsatt sida av minneskortet. För att sätta mikrofonen på ett stativ skruvar du helt enkelt på det. Precis som visat.